Hallå på er! Nu kör vi igång sista filmen. Det här är sista filmen som kommer varje fall, ja ni vet, varje söndag. Det är inte sista filmen från ön. Den, när jag flyttar härifrån på ön på riktigt, alltså när jag tömt allting, då kommer också komma en film. Men det här är liksom sista. Vi kommer fira året, att jag klarar av att bott här ett år. Och ni får följa med på min vecka nu. Och jag har precis kommit hem från Sandviken. Jag har varit där en vecka. Och det är så spännande för Jason, vänta. Vänta, jag måste ta Jason. Jo, jag har parkerat bilen här och är på väg ner till ön. Efter Sandvikenresan. Jag har varit och hämtat Fjällan. Hon har varit hos Eva. Så hon är med här. Men det är så spännande. Jag vet inte om ni hör. Men det har smält så mycket vatten. Så det ska bli så spännande att se. Hur mycket det är. Från när vi åkte. Så att nu ska jag packa ner alla grejer här. Och ta mig ner. Så ska ni få se. Nu ska ni få se här då. Ja, det är jäkligt mycket vatten. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur det brukar se ut här. Men jag brukar ju hoppa i båten typ där. Där ligger stenarna. Och så brukar vattnet gå nedanför björken. Men det är inte att det är så mycket vatten som är farligt här, utan det är att det är så strömt. Ni ser ju där borta hur vilt det är. Men jag säkrar mig. Jag sätter fast mig på vajern. Säkrar Jason i mig. Nu har jag ingen sele på honom, men jag ska försöka lösa det så att han verkligen sitter fast. Jag ska bara pumpa upp båten lite grann och få ner den. Spännande. Så drar vi över. Så, nu har jag packat båten. Vi har flytvästar, jag och Jason. Fjällan har ingen flytväst, men hon får sitta på min rygg. Men jag åker över först med packningen för att känna hur det känns. Så att jag inte ger mig ut och det känns inget bra med djuren. Det är lite spännande. Jag har lite pirr i magen nu. Det ser så jäkla strömt ut där ute. Och jag vet hur det var förra året när båten dök ner i... Vad heter det? Ja... Fören dök ner, men då hade jag en annan båt. Men jag har den känslan i mig. Så att ja, det här blir äventyr. Åh, det gick ju bra det där. Men man har lite puls. Det är sånt drag där ute. Det är liksom bara suger tag i båten liksom. Men nu är vi igång med
vattenäventyret. Nu ska jag bara få över djuren. Men det kommer gå bra. Vi ses på ön, får vi se hur mycket vatten det är där. Nu ska ni få se. Det är vatten här. Oj, oj, oj. Men det har inte fått kontakt med den sidan än. Det här vattnet kommer därifrån. Det rinner in. Det har stigit så mycket så att det finns liksom ingen strandkant, utan det går, älven går bara rakt in här. Men det är ganska högt. Ganska högt här. Det kommer kunna stiga bra mycket till innan det tar fäste. Men, nu har vi lite måttstockar här. Nu ser vi hur det ser ut här. Om vattnet går upp här till imorgon så vet vi på ett ungefär. Sen har jag ju kvar min gamla hederliga måttstock. Om det börjar komma närma sig upp här så kan vi mäta. Men det tror jag inte. Men det sa jag förra året också. Ja. Spännande. Det ser okej ut. Det är inga möss som har varit här. Jag hänger ju upp allting så här så att de inte ska kunna krypa ner. Men de har inte ens varit i Jasons matskålar. Det brukar de ha. Inga möss på bordet. Nice. De har fullt sjå att vara ute, tror jag. Och eld behöver vi inte heller göra, för det är 16 grader här inne. 11 ute. Det gillar vi. Gör vi eld ikväll bara. Nu ska jag packa upp allting då. Skönt att vara hemma igen. Är det mycket vatten, hörni? Va? Ser det annorlunda ut här? Går det bra, fjällan? Fjällis! Nej, hon håller på att upptäcka. Jasons pinne ligger mitt i vattnet där. Det är den han försöker få tag i. Hörrni, vet ni vad det är för dag idag? Idag är våran ettårsdag på ön. Vi har bott här i ett år idag. Juhu, vi klarar det. Alltså, det känns helt sjukt roligt att vi har gjort det. Vi har bott här i ett år. Det här har varit vårat hem i ett år. Alltså i ett år. Vår, sommar, höst och vinter. Och nu känns det verkligen som att cirkeln är sluten. För ser ni, vattnet strömmar in. Och det här har jag varit med om en gång. Så att det är liksom inte nytt. Jag kan det här nu. Jag vet hur jag ska göra. Jag vet hur man bor i tält ett år. Och jag vet vad som krävs när det är en kall vinter. Jag vet hur mycket ved det går åt. Och jag vet att jag mår bra i det. Så coolt. Alltså, jag fattar inte att det är sant ens. Men nu ska vi ha ettårsfest. Så att jag ska göra ordning lite grann. Och så kommer gänget. Gänget som har varit med mig hela året. Det ska bli så roligt. Det blir inte lika stor fest som vi hade då när jag flyttade in, när vi reste tältet för ett år sedan. Den 24 maj 2020 reste vi tältet. Då var vi kanske 20 stycken som var här. Men det är ju corona. Så att nu blir det bara... ja. Närmsta gänget. Ni vet vilka de är. Ni får träffa dem i snart. Men först gör ordning lite. Mys.
björksav. Det är klart vi ska ha björksav på ettårsfesten, eller hur? Och. Äntligen ska jag få öppna den här. Alla här på min ettårsfest. Ni ska få se om ni känner igen dem allihopa. Jag tror det. Nu ska vi fira in året och öppna champagnen. Som jag fick. Jag kommer inte ihåg när jag fick den där. Det måste ha varit 2 månader sedan typ. Ja, jag med. Woohoo! Vad jag har väntat på den där. Den har stått och suktat på köksbordet. Jag kan ta. Martin kan ta. Ja, är det alkohol idag? Okej, tar vi nästa. Är ni med? Plast. Oh, det är ju kanske det. Jag måste bara säga att utan er allihopa hade jag verkligen inte klarat av det här året. På riktigt alltså. Ni har verkligen varit med hela resan och jag är så jäkla glad för det. Nu svor jag igen. Hörrni, skål! Ja, tack! Skål! Skål! Skål, Jason! Skål! Men, den var god. Vad blir det för gott, Mattias? Här kommer resten. Går det bra? Det blir jättefint här. Ja, det blir det. Det har varit mitt mål under ett år att få Mattias att prata på film. Han gjorde det nu. Det är lite olika tankar. Vad säger Rosa? Hur känns det att det har gått ett år? Nej, men det är helt sjukt. Alltså på riktigt. Man blir så där 365. Vad tog de vägen? Dagar. Vad tog de vägen? Nej, det är jättemärkligt. Ja, det är det. Jag är glad att du har varit med på den här resan. Jätteglad att jag har fått vara med. Det var roligt. Ja. Roligt och spännande. Ganska lugnt nu. Nej. Det har varit ganska lugnt nu under vintern. Ja, alltså. Det var det ju. Men, Det har hänt en del. Jag har varit med mycket. Ja. Det är lite då. Ta lite mer. Nu har vi efterrättsbuffén. Det är lite s'mores om man vill ha det. Hörrni, bara så det finns. En är jag. Ja.
Med mint, va? Chokladbollar, kladdkaka och det här är passionsfrukt och mango pie. Alltså, är det gott eller gott? Det är gott. Ja, nu sitter jag här dagen efter festen. Är helt slut. Efter 2 glas champagne blir jag bakis. Är inte van med det där livet alls. Ja, jag orkade inte filma något mer igår. Jag bara plockade ihop och städade lite efter festen och gick och la mig. Och har suttit här framför mitt lilla tält på morgonen och bara försöker suga in det sista av det som jag har här på ön. Solen skiner, det kanske är 7 grader varmt, klockan är 8. Igår var det lite kyligare, men idag är det fint. Man vaknar upp och tältet är varmt och skönt. I morse var det 11 grader när jag vaknade. Ja, jag har en härlig tid här nu. Men nu ska jag ju också säga hej då till er. Och det jag absolut känner att jag vill göra. Ja, fjällan, kom. Kom. Det är att tacka er. Eller vi vill tacka er så mycket. Alltså, ert stöd och ert pepp, vad bra allting blev. Vad skönt allting blev att ni har varit med. Det var ju inte meningen från början, eller meningen, det var ingen tanke från början att jag skulle filma allt det här och att Emma skulle göra alla filmerna, men det blev så bra. Ni vet, när man följer hjärtat så brukar det bli bra. Det är ju så jag vill att alla ska leva, men jag försöker i varje fall leva så gott jag kan. Jag tror att det kommer bli nya äventyr. Jag har lite grejer på gång, som jag har sagt förut. Min hjärna slutar aldrig och fundera kring det där. Men de kanske kommer se lite annorlunda ut och vara äventyr på ett annat sätt. Vi får se. Men fortsätt och följ mig. Jag hoppas verkligen att ni gör det. Se inte det här som sista filmen. Se det här som början på något nytt istället. Det ska ju bli nytt in i mitt liv nu och ni kommer få följa med. Bara att det inte blir varje söndag. Vi kommer ses. Ha det så bra. Jason ligger fortfarande inne och sover, annars skulle han nog också säga hej då. Puss på er. Hej då.